Hej och hjärtligt välkomna till denna nätverksträff med Cyberlink. Kul att se så många här idag. Jättespännande tema idag också. Och vi har även med oss ett antal personer ute på länk, så därför jobbar vi med mikrofon genomgående idag. Även när vi har frågor och så kommer vi att sända det. Men först och främst, Joanna Sjölander heter jag, för er som inte har träffat mig. Jag är ledare för Cyberlink-kluster och nätverk här i vårt län. Med mig har jag två kollegor som ska få säga hej och vad de jobbar med också. Hej! Ja. Frida Enebro heter jag. Jag jobbar som kommunikatör och eventansvarig på Linköping Science Park. Jag kommer fota och filma lite för dokumentation. När jag filmar så kommer jag aldrig använda ljudet sen, utan det är bara för att det ska liksom. Lite rörlig bild, det är trevligt. Är det någon som inte vill vara med på det så säg till mig. Och idag har vi också en fotograf från Internetstiftelsen här som fotar för GoTo 10. Hur det ser ut när man har event typ. Jag har inte träffat henne än, men hon ska vara här i huset. Och kommer hon att fota så får ni också hojta om ni inte vill vara med. Hallå, jag heter Beatrice Magnusson. Jag är community manager i Cyberly. Ganska nytillträdd, så många är nya ansikten. Vi kommer ses här under hösten och våren och framåt. Jag är ansvarig för event tillsammans med Frida och Joanna och även medlemsregistrering. Härligt. Ja, community manager. Så community är ett bra ord som beskriver vad vi är egentligen. Och det är Bea kanske ni kommer ha mycket kontakt med som kommer jobba med medlemsvården. Jag vill bara snabbt visa det på vår sida. Några av de företag som redan har anslutit sig till oss syns här. För vi har ju idag en medlemskapsmodell där vi bygger ett kluster av företag som vill jobba lite mer med frågan, som har bidrar med kunskap både avseende produkt eller tjänst eller är professionella användare av säkerhetstjänster och produkter. För dem har vi medlemsträffar där bara medlemmar får access, och vi har också arbetsgrupper på olika teman. Man kan bidra på själv med teman och uppgifter till dessa. Men vi har fortsatt också det öppna nätverket med träffar som den idag, som är öppna för var och en. Så där får man gärna tipsa andra om att delta i mån av tid och intresse. Ju fler som blir uppmärksamma på de här frågorna, ju tryggare blir vi ju allesammans i vårt rike. Jag visar lite på vad vi har på vår hemsida. Där är ett bra ställe att hålla sig uppdaterad om nyheter på cyberfronten. De största plockar vi upp här, men vi skickar också ett nyhetsbrev varje månad där jag brukar samla ihop alltså ett plock av månadens nyheter. Då. Och det är mycket som händer på regleringsfronten, det är mycket nyheter också från vår egen regering i den här frågan. Som kan och kommer påverka många utav era företag. Så att det är ett bra sätt att hålla sig uppdaterad. Och på vår sida hittar ni också mer information om då just vad innebär det att vara medlem i Cyberly och hur går jag med i nätverket. Kommande evenemang hittar man också här. Jag ska återkomma till det. Men nu idag så är det ju IT-forensik i nätverksdomänen som gäller. Och det är därför vi är här. Så utan större dröjsmål så ber jag att få överlämna till Niklas Fock att introducera oss alla till det här temat. Varsågod Niklas. Tack. Hej allihopa. Niklas Fock heter jag. Jag känner igen väldigt många av er här. Och tänkte att jag skulle prata om ett initiativ som jag har drivit tillsammans med Lena Klassén som sitter här. Lena kanske får tillfälle att presentera sig i mingel så där sen för er som inte känner henne. Så jag ska se till att dela lite bilder. Kan vi få igång den här bara. En del bilder är på svenska och en del på engelska. Jag tror ni får hantera det. Men jag har förstått att jag kan prata på svenska i alla fall. Annars får ni hojta till. Jag tänkte prata om det här med det som vi kallar för Digital Forensic Sweden och hur det kom igång. Och jag kommer berätta lite grann om vad vi gör. Det här är ett initiativ som har startat här i regionen, men som idag är nationellt. Men först bara några ord om vem jag är. Jag har en
lång bakgrund från att ha funnits här i Mjärdevi Science Park och varit med om att dra igång Combitech här bland annat. Jag var faktiskt första anställd på Combitech Linköping, men det är massor med år sedan. Och sen har jag dragit igång AI Sweden och den östra noden som finns här, och jag är kvar och jobbar i AI Sweden fortfarande. Men idag jobbar jag med bas i ett nybildat institut som heter Santa Ana IT Research Institute. Det är vd. Det här är igångdraget tillsammans med Linköpings universitet. Jag jobbar också på halvtid med ett uppdrag inom Wallenbergs stora, faktiskt Sveriges största forskningssatsning genom tiderna. Här är jag forskningsdirektör för något som kallas för forskningsarenorna. Det här är ett program för AI och autonoma system kan man säga. Förkortningen ändrades lite med tiden, men nu har man lagt in AI också sedan några år. WASP har funnits under ett antal år och kommer att finnas som det nu ser ut fram till 2031. Så det är en gigantisk satsning på någonstans drygt 6 miljarder. Och kommer att producera, är det tänkt, 600 doktorander eller doktorer då, under de här åren. Vi är uppe i någonstans 420 nu aktivt. Och Anders Ynneman som är WASP-direktor brukar säga att vi producerar en PhD i veckan nu. Det är inte riktigt sant, men det är ungefär i den takten vi är uppe nu. Så det är helt fantastiskt och roligt med den typen av, och viktigt med den typen av stöd i Sverige. Och sen så håller jag på med det här. Och det här det är mycket Sweden och sånt här nu, men det här är då ett initiativ som jag ska berätta mer om. Och som faktiskt Lena Klasén ska ta åt sig äran av att ha tagit initiativet till. Så det här är någonting som kom igång utifrån, nu tar jag ju liksom Lenas ord i min mun då, men utifrån en insikt ifrån NFC och Lena när du jobbade på NFC. Då kom du till mig där jag fanns på RISE och till Robert Forsheimer som också finns på RISE. Och så uttryckte du ett behov av att dra igång någonting utanför NFC och utanför polismyndigheten. Där NFC ju finns idag, som kunde vara en oberoende forskningsmiljö och ett nätverk som kunde bilda liksom ett ekosystem, bygga upp ett ekosystem och bli en nod, en hubb och en arena för ett område som du pekade på var växande och bekymmersamt och oerhört angeläget. Så då gjorde vi följe, Lena och jag, och sen har vi jobbat med det här sedan dess. Det här var nog 2018 eller någonting sånt där. Så det är en lång resa, och bakgrunden till det här är det allt som händer. Ni läser om sådana här saker hela tiden. Cyberbrott av olika slag. Brott som där digital information blir liksom nyckeln till att försöka göra utredningar. Och som ju blir mer och mer samhällsangelägna. Det är mer och mer organiserade typer av brott. Det är mer och mer komplexa brott. De använder sig av ny teknik. Brottslingar i olika former har en förmåga att snabbt ta till sig och använda den nya tekniken. Tyvärr får vi säga så är svenska myndigheter inte lika snabba att göra de förändringarna på grund av regelverk och sånt som vi var inne på alldeles nyss. Men det får ju enormt allvarliga konsekvenser för samhället. Vi valde ganska tidigt att säga att ja, men det här är någonting som vi ska göra lokalt därför att vi har NFC här. Och då är det naturligt att vi bygger upp det här centret med bas i Östergötland och Linköping. Men också därför att vi visste att här finns den teknologi, det teknologikunnandet kring datorteknik, datorseende, visualisering och allting sånt där som vi är ju duktiga på i Östergötland. Och kombinerar man de här två så hamnar man väldigt nära det här området och digital forensik. De här bilderna kommer från Maxar. Så tittar ni noga på alla satellitbilder från Ukraina så står det alltid Maxar Technologies under. Ni som sitter här vet att det är en avknoppning från Saab från början som nu är ett amerikanskt företag. Och som har privata satelliter med väldigt hög upplösning som gör, och en ambition att kunna dela ut de här bilderna för att visa världen vad som pågår. Och det här blir ju då ett digitalt material för att kunna driva rättsprocesser. Och det kan man faktiskt initiera och driva även här i Sverige. Så Maxar är en nyckelspelare som ni kommer att se i det här. Men det finns en rad andra företag som också finns med i Cyberly, vet jag, som är superviktiga och kunniga spelare. Många av er representerar dem här idag.
Ja, det händer mer och mer. Och tittar man liksom på... Jag har bara valt att liksom plocka ur Omni som ni ser. Men var man än tittar. Så det här med AI är ju någonting som har blivit väldigt hett på sistone. Och jag tror att det är storleksordningen 3-4 AI-nyheter om dagen i de här flödena numera. Och då roade jag mig med att välja ut sådana som har att göra med brott på olika sätt. Och då är det ganska mycket. Det handlar om att de nya stora språkmodellerna används. Det handlar om hur man hanterar information. Det handlar om de regelverk som finns eller som saknas. Antingen hindrar de utredningsarbete eller också behövs de för att vi ska kunna arbeta med sexuella övergrepp till exempel. Någonting som vi håller på med. Så att det är otroligt mycket som pågår. Jag bara ville visa att det här, men ni ser de här flödena själva. Men väldigt, väldigt mycket av det, de AI-nyheter som finns idag handlar om brott på olika sätt. Och hur vi ska skydda oss mot det. Cyberinitiativet har ett fokus på cybersäkerhet. Och cybersäkerhetsområdet är ju någonting som man har insett både i Europa och i Sverige. Att det är någonting som vi måste lägga mer och mer av innovationspengar och forskningssatsningar på. Vilket är ju uppenbart när man ser det här som jag visade precis nyss. Inte minst därför att vi också ser att det är nationella krafter många gånger bakom de cyberattacker som sker. När det pågår ett krig som det gör just nu i Ukraina och nu även nere i Israel-Palestina så blir de händelser som utspelas där i cyberrymden är otroligt intressant att följa om man ser det liksom utifrån ett forsknings- eller ett innovationsperspektiv. Därför att där kan man liksom i realtid se vad är det för tekniker man använder, hur jobbar man för att ta sig förbi, hur ser man till att vara osynlig och hur använder man den senaste tekniken. Och det är det vi behöver liksom fånga upp för att också lära oss för hur vi ska skydda oss. Den digitala forensiken, då pratar vi inte om att skydda oss på samma sätt utan vi pratar om att istället lösa ett brott eller ett misstänkt brott. Så här har händelsen så att säga redan identifierats som ett misstänkt brott eller ett tydligt brott. Och då är forensiken ju, får man ju säga, en av världens äldsta yrken, därför att så fort det fanns något av värde som någon annan snodde från någon annan så uppstod liksom forensiken i att reda ut så var, hallå, det var du, nej det var inte jag. Och så liksom, ja, där har ni forensiken på något sätt. Och hitta och bevisa och ta fram de här spåren. Så forensiken är ju en lång, lång vetenskap och ett yrkesområde som har funnits superlänge. Medan cybersäkerhet är ett väldigt nytt område. Så det finns en stor skillnad i de här. Det finns också en paradox mellan de här på så sätt att i cybersäkerhetssammanhang så vill man ganska ofta inte berätta att man har blivit utsatt för en attack. För det kan skada varumärke. Det visar att man inte tillräckligt har byggt sina skydd tillräckligt omsorgsfullt. Det där håller på att förskjutas, åtminstone inom vissa branscher. Delvis för att det ibland blir omöjligt att säga att ja, 800 Coop-butiker är stängda. Ja, varför då? Det, liksom, det blir uppenbart för alla att det har hänt någonting och då väljer man att gå ut och berätta vad som har hänt. Men ibland är det känsligt för att man kanske är utsatt då för ett hot eller en gisslansituation så att säga. Det finns, så där har vi en paradox. Medan man i forensiken så vill man ju få ut och extrahera så mycket information som möjligt. Man vill hålla loggarna öppna, man vill inte stänga ner systemen. Man vill kunna fånga trafiken och också så länge man kan försöka lyssna och se vad kan vi göra för att hitta de som är förövare och hur de har gått tillväga. Och vad de har fått tag på för information och så vidare och så vidare. Så de där står lite i motsats till varandra på det sättet. Men, ja det ska jag också säga, när vi pratar digital forensik så pratar man ju, när vi började med det här så var det väldigt mycket de brott som pågår i cyberdomänen. Och konstaterandet att väldigt mycket av brott förflyttas över dit. Vi har sedan vi drog igång det här nätverket en professor i digital forensik idag som heter Stefan Axelsson som sitter med i vår styrgrupp. Men det finns bara en än så länge. Det finns inga masterutbildningar eller någonting sånt där i digital forensik idag. Så utbildningsbehovet är ju också enormt. Men han brukar säga att i varje brott idag så finns det en digital komponent.
Och det var åtminstone när vi drog igång där för 5 år sedan en liten insikt att jaha, ja ja. Men tänker man efter så, ja men vi har alla mobiltelefoner på oss. De sprider en massa data om våra positioner, om våran chatttrafik, om vilka appar vi är inne i, om klockslag, när vi befinner oss var och så vidare. Så det finns alltid den här typen av data som följer oss numera. Och det handlar ju om att kunna hitta sådana bråd från brottsoffer eller vittnen eller förövare. Och inte sällan idag så, hur märkligt det än kan låta, men ni vet ju det också, så väljer ju förövare att också filma sina brott. Ibland för att bevisa att det var jag som gjorde det, titta vad bra jag är. För att klättra i de här kriminella nätverkssammanhangen. Och det blir ju viktigt att kunna komma över sånt material också som bevismaterial. Den andra delen som också handlar om digital forensik är ju att helt enkelt använda digitala hjälpmedel i utredningsarbetet. Nu har vi flera från NSC här som ni vet mycket bättre än jag vad det här handlar om. Vi kommer få höra Johnny fördjupa sig i det här också. Men det som är viktigt att se i det här är att för att vi ska kunna utveckla de här cyberskydden som man jobbar med, ni jobbar med i nätverket Cyber bland annat, så behövs hela inflödet av kunskap och lärdomar från hur gick den här attacken till. Alltså utredningsarbetet är det som när hela cybersäkerhetsområdet med insikter och kunskap. Så de här hänger väldigt tajt ihop och behöver göra så. När vi drog igång det här nätverket, så jag ska prata mer om själva nätverket, men bara för att uppehålla mig lite mer kring forensiken och digitala forensiken, så skapade Lena den här. Du brukar kalla den för Odalopen, tror jag, Lena. Som har en försvarsreferens i det. Och det handlar om att knyta ihop liksom flödet av aktiviteter när man gör en utredning. Och specifikt i det här fallet då, kring det digitala datat. Att man observerar att någonting inträffar. Det gäller att försöka extrahera information. Jag vet att man på NSC är väldigt duktiga till exempel på att extrahera information ur fysiska enheter. Väldigt mycket av det har ju handlat hittills om att kunna plocka ut information ur en mobiltelefon. Det där är klart det blir problematiskt när vi glider in mer och mer i molnlagrad data och så. Men fortfarande är det så att det är en viktig del i en brottsutredning att få tag på mobiltelefoner och extrahera information ur enheten. Det blir svårare och svårare i takt med att elektronik krymper och sådär. Minne blir större och allt det där. Men det är en utmaning i sig, men väldigt, väldigt viktigt. När man väl får ut data som ju växer, det blir också, vi kommer återkomma till det, men ett stort bekymmer är att de här växande datamängderna. Då behöver man ju också kunna bearbeta den här datamängden för att ta reda på vad är det för typ av data och hitta de här tidpunkterna när saker och ting inträffat som matchar de här händelserna man är ute efter. Så man får ju använda den information man har, ofta ganska lite i början av en utredning, för att försöka hitta rätt data. Och då behöver man verktyg. Så här kommer digitala verktyg in. Här kommer AI komma in mer och mer och gör det redan idag. Hitta mönster, vissa typer av informationer och så. Till exempel använda språkmodeller för att i text kunna tala om att det är den här informationen som vi söker. Kanske till och med lägga in någon form av enkel liksom brottsbeskrivning. Det här har inträffat. Och låta språkmodellen plocka ut data ur den datamängd som man har att jobba med. Man behöver reducera datat till relevant information helt enkelt. Och sen gäller det ju att tolka, och det blir en del av det här också. Så det här är kanske inte bara en cykel så här, utan det pågår ju också hela tiden liksom fram och tillbaka. Vad är det man har sett och vad har det för relevans i sammanhanget? Går det att göra det här till ett användbart bevismaterial? Visualisering. Återigen är någonting som du, Lena, har jobbat enormt mycket med stöd av Visual Sweden bland annat, och något som vi är duktiga med i Östergötland. Så här blir ju egentligen utmaningen att försöka göra begripligt vad är det för någonting vi har hittat. Därför att i slutändan så ska det här till en domstol, och vi ska försöka få ett domstolsutslag som antingen fäller eller friar. Och det är ju viktigt att kommentera att det är både och i det samhället som vi lever i. Inte minst viktigt att fria tills man faktiskt är säker på att man har bevis nog för att fälla. Så rättssäkerhetsfrågan blir jätteviktig. Och visualiseringen handlar om att om jag nu får säga så, i en viss mån en konservativ miljö när man kommer till domstolar.
där man har sina traditionella sätt att jobba. Och ni vet, ni läser de stora utredningar på tusentals sidor och sådär. Att tillgängliggöra ett sådant material så att en domstol kan förstå vad är det egentligen som har hänt. Jag kommer inte prata om det, men om ni har hört Lena prata någon gång så brukar Lena berätta om terrordådet på Drottninggatan som en liksom milestone i svenskt utredningsarbete när det gäller just visualisering av brottsplatser. Där ni gjorde en hel laserskanning av hela Drottninggatan och sen skapade en 3D-modell där man faktiskt själv kan sätta sig i first person view i lastbilen som körde på Drottninggatan och spela upp hela scenariot tills den kör in i Åhléns huset, tror jag det var. Så det där blir ju en superviktig del att på väldigt kort tid kunna illustrera vad hände egentligen. Och dessutom kunna använda det här som verktyg i utredningsfas för att simulera och testa olika saker. Se saker från olika kamera eller perspektiv helt enkelt. Har det här vittnet verkligen kunnat se de här sakerna? Alla sådana här saker blir väldigt tydliga när man börjar visualisera och få någonting att vända och vrida på. Man behöver värdera det här bevismaterialet, men så småningom så har man också möjlighet att börja prediktera. Så att det här sluter liksom den här loopen kring forensik. Så kort om det här nätverket också då. Vi kallar oss för Digital Forensics Sweden. Vi är ett nätverk med ett 50-tal partners idag och vi jobbar nationellt. Men vi jobbar med utgångspunkt, som jag sa, härifrån, därför att vi ser att här finns den kompetens som behövs för att bygga upp det här. Det här är de partners som finns med idag och den här bilden rör sig hela tiden. Jag har inte hunnit få med Stöldskyddsföreningen som vi kontaktade eller som kontaktades av för några veckor sedan. Men som ni ser, det är ett antal organisationer som finns här. Det är en blandning av små och stora företag, institut och myndigheter. Och det betyder att vi har både med oss de som sitter på behov. Självklart, NFC är ju liksom en huvudpart till oss i det här. Utan NFC så skulle vi inte existera. Utan det liksom bygger på det. Men här finns sådana som Skatteverket och Ekobrottsmyndigheten. Som om ni läser media idag så ser ni att mycket av de här gängkriminellas ekonomi påstås det, jag kan inte säga att jag kan verifiera det här, men byggs inte längre bara på narkotikabrott utan nu börjar den här med välfärdsbrott och ekonomisk brottslighet av annat slag bli en väldigt mycket större del. Och dessutom så använder man ju den ekonomiska ingången i en utredning för att hitta även narkotikabrott. Så det, de här behovsägarna är superviktigt att ha med oss. Men här har vi också en rad olika riktigt, riktigt vassa företag. Vi har sådana som Recorded Future som har sin grund faktiskt från bildbehandlingslabbet i Linköping. Och som nu har blivit ett amerikanskt företag men har en stor bas, jag tror 200-300 personer kanske anställda framförallt i Göteborg. Som bygger en modell av hela världen utifrån att gå ut och samla information på webben hela tiden. Så man har liksom en realtidsuppdatering av vad pågår på den öppna webben och på dark web. Och så bygger man en underrättelseplattform utifrån det med ett antal verktyg. Vi har MSAB som jobbar med mycket att det här verktyg till polis runt om i världen för att extrahera information ur telefoner till exempel. Med mer och mer med AI-teknik och så vidare. Vi gjorde en liten studie, Lena och jag, med stöd av regionen här, där vi gick ut och pratade med de här partnerna. Och så frågade vi dem, ja, men hur ser ni liksom på läget? Och då fick vi den här bilden. Nu är det mycket text och liten text, så ni behöver inte läsa allting. Jag tänkte jag ska bara rassla igenom det. Men det man kan konstatera är det här som jag har pratat om. Visst, man ser, och den oron bekräftas av alla våra partners, så att det är en utveckling som innebär ett allt större hot mot vår demokrati. Och det får ju oss att trigga igång och inse att fasen, det här vi håller på med är skitviktigt. Vi måste få liksom statsmakterna att förstå att satsa på det här nu. Och apropå det så, bara för 3 veckor sedan tror jag så var det en pressrelease med anledning av något som just då hade hänt. Jag minns inte vad det var som hade hänt just då, men det hände ju saker hela tiden där Rikspolisen fick frågan, vad är det för satsningar som vi behöver göra i Sverige? Vad behöver du för hjälp?
Ja, men vi har två huvudområden som är det viktigaste just nu. Vi behöver fler hjälp med analysarbete, fler analytiker för att göra utredningarna. Och vi behöver kompetens inom IT-forensik. Det var liksom de två viktigaste sakerna just nu. Det här är det som finns. Det är det här nätverket vi jobbar med. Och då känner man, hallå, liksom. Vi behöver stöd för att driva det här på ett helt annat sätt. Men det är vad vi hoppas på. Här ser ni att mycket sådana här saker som lagar och regler är också någonting som är väsentligt. Så det är inte alls bara teknologidrivet. Utan det är också så att att kunna dela data mellan myndigheter blir ett problem. Och där ser vi också att ett nätverk, en tredje part, kan vara en part där man faktiskt kan samla den typen av information om de här företagspartners olika produkter och teknologier och dela det med myndigheter istället för att de ska behöva berätta för varandra att du, det där verktyget från det där företaget är skitbra, för det får de inte göra. Så ser våra lagar ut. Men vi kan göra det och vi kan bjuda in myndigheter att lyssna till de här företagen. Så den här tredje parten blir väsentlig. Självklart också så försvinner nationella gränser när man börjar jobba i den digitala rymden. Så det innebär också att vi får många olika lagsystem att ta hänsyn till. Ja, kompetens efterfrågas och så vidare. Så att mycket dök upp i det här. Vi ställer också såklart frågan, om vi nu skapar någonting sånt här, och vad vi vill skapa då kort är ett centrum för forskning där vi kan forska fokuserat tillsammans med alla de svenska lärosäten som driver utbildning eller vill driva utbildning inom området. Idag finns det då som sagt en professor, han finns på Stockholms universitet. Och så har vi Lena Klassén som faktiskt, förlåt Lena, du är också professor på Linköpings universitet på deltid. Så vi har er två som är trygga ankare i att lotsa oss framåt i den här världen. Men då säger man så här, ja, det behövs den här tredje parten, det behövs en arena där vi möts, det behövs en hubb där vi samlar den här typen av kunskap. Den hubben behöver både bygga upp och liksom ha en lägesbild av vad som händer hela tiden, men den behöver också vara en accesspunkt för de som har behovet när någonting inträffar. Och kunna vara ett stöd då till NSC exempelvis i den typen av situationer. Så genom den här kan man accessa både kompetens och resurser. Det är också en precis som tror jag Cyberly jobbar, en miljö där man skulle kunna tänka sig att partners gemensamt hittar spännande saker att driva och söka om för att få igång projekt inom vissa områden. Och det gör vi. Så det är ett av de aktiviteter vi jobbar med. Vi behöver samla det här med utbildningen, så det skulle kunna vara en hubb att komma åt utbildningar inom digital forensik till exempel. Vi ställde också frågan om trender och jag ska inte gå igenom allt det här heller, men självklart så drivs allting av det här med hur trenden kring kriminalitet utvecklas. Det drivs genom AI. Därför att AI också gör saker skalbara. Allt ifrån de här, när vi började där så tänkte vi, ja, men det är alla de här mängdbrotten mot våra stackars pensionärer som inte hänger med i digitaliseringen. Det är liksom där det är där vi ska lägga fokus. Successivt så insåg vi att ja, så är det. Därför att man kan skala brott väldigt snabbt med digital teknik. Men det är också helt andra typer av brott som vi nu fokuserar på. Vi märkte också en spännande sak genom den här intervjustudien, att det sker en praxisförskjutning i våra domstolar när ny teknik kommer in. Så trots att inga lagar egentligen har ändrats, så förväntar sig domstolar att idag ska det finnas en mobilfilm från ett vittne. Annars kan man nog inte riktigt lita på de där vittnesuppgifterna. Och det är ju liksom bara tekniken egentligen som har drivit på den förändringen. På gott och ont. Man kanske får en ökad rättssäkerhet, men samtidigt så blir det svårare att nå fällande domar om man inte har de här videoinspelningarna. Vi har det här med ökande datamängder och det handlar om bedrägerier, vision-tekniken. Alltså mycket av AIs första steg, nu är det ju språkmodeller, men första accelerationen av AI för 5-6-7 år sedan var ju därför att vision-tekniken plötsligt blev tillgänglig och billig och lätt använd och att man började bygga in mer och mer komplex analysprogramvara i kamerasystem. Och i och med att det här ändras så snabbt så behövs det någon som tar hand om det. Det här är exempel på saker som vi har identifierat från våra partners som vi behöver jobba med. Allt ifrån deepfakes och till hur man numera använder generativa modeller, exempelvis i deepfakes. Vi har ett case kring
Childhood som jag ska visa i nästa bild. Vi har det här med AI-forensik. Vi har prediction och så vidare. Så här, och biometri inte minst. Alltså i takt med att man kan göra... Traditionell forensisk biometri handlar ju om fingeravtryck och skoavtryck och DNA och sånt där. Men här gäller det ju liksom uppfinna vad är det för typ av spår som vi kan hitta i den digitala rymden istället. Och hur kan vi, vad innebär biometri i det sammanhanget? Dels kan man digitalisera fingeravtryck och fotavtryck. Men det finns också en massa andra saker som man till exempel genom kamerateknik, genom läsa av rörelsemönster på tangentbord, genom att ta in ljud. Genom att ta in olika typer av rörelser, genom att ta in omgivning så, och sammanväger man allt det här så kan man få väldigt hög precision på den här typen av verktyg. Childhood är en förening som vi jobbar tillsammans med, eller World Childhood Foundation som de heter. Och de har fått stöd från Postkodlotteriet kring ett stort AI-projekt som de kallar för Stella Polaris. Och genom det, jag älskar Childhood för de gör saker, de verkligen drivs och ser till att få saker gjorda. Det är inte bara snack utan de gör verkligen grejer. För de har satt igång med sina partnerkontakter att ta fram AI för prevention innan brott inträffar för att kunna identifiera till exempel mönster i beteenden där man kan se eller man kan följa chattar i nätverk och upptäcka att här pågår det någonting. Och det där kan man träna AI på att identifiera när det är liksom läge att börja ingripa. Och hur ingriper man då? Ja, då kan man till exempel ta kontakt med de som finns i de här nätverken och säga att vi ser vad som pågår. Behöver du vård? Och så erbjuder man det. Så man kan ju inte agera polis i de här sammanhangen, men man kan ändå agera. De jobbar på att ta fram verktyg som ska kunna identifiera när det pågår övergrepp. Och det här är ju oerhört känsligt och komplext. Så här kan ju AI fylla en enorm roll, om inte annat för att avlasta människor från att behöva sitta och titta igenom tiotusentals timmar filmmaterial. Och också efteråt för att till exempel identifiera offer och förövare, inte minst. Nu kommer AI in i det här sammanhanget och generativ AI är redan här. Och då handlar det om att börja i den här branschen som omsätter massor med pengar naturligtvis, försöka skapa och generera den här typen av material istället. Och då ofta så börjar man med att plocka ansikten eller filmer som kanske redan finns sen tidigare eller från helt annat sammanhang så skapar man material genom att generera människor men som ändå liksom är människor som finns. Så att i teoretiskt sett så skulle vi kunna råka ut för att se den här typen av material med oss själva inom en inte allt för lång avlägsen framtid. Och hur hanterar man då det här legalt och så? Alltså det uppstår massor med komplexa frågor i det här. Men det pågår. Så det där om man kan prata om bad eller evil AI. Men, och det är begrepp som börjar komma upp mer och mer. Det här med good AI eller AI for good och AI for evil purposes. Men det finns det då lite AI for good också. Så att vi lyssnade härom veckan på Intel som säger sig ha som jobbar aktivt med de här frågorna, också samarbetar med Childhood och som har kommit långt när det gäller att ta fram system integrerat i deras hårdvara som kan hitta den här typen av deepfakes till exempel. Och vad vi jobbar med är bland annat att titta på en originalström och titta på en syntetisk eller en genererad ström av, i det här fallet, ansiktsvideos. Och försöka se och avslöja, är det ett äkta eller ett falskt material. Och det kan man göra bland annat genom att titta på hela signalströmmen i lite olika spektrum och kunna upptäcka att när vi pratar så rör sig, dels kan man upptäcka små färgförändringar i ansiktet där olika muskler arbetar för att få till de här rörelserna som vi uttrycker när vi pratar och så. Det syns inte i en genererad för då har man liksom bara digitalt ändrat lite grann. Dessutom så finns det
en puls man faktiskt kan läsa av om man har tillräckligt bra upplösning i den här typen av material. Och då måste ju den pulsen vara kontinuerlig och liksom verka stämma med den här videosekvensen. Men det kan de med den här tekniken också avslöja och se att här är det liksom stämmer liksom inte den informationen i bildmaterialet. Och då säger någon, ja men snart så genererar vi ju den där typen av högupplöst och sammanhängande information också i alla de här signalspektrumen. Ja, absolut. Men det gäller, och det tycker jag inte ens poäng här, det gäller att göra det här så komplext och jobbigt att det gör man inte för att lura en barn som här. Liksom. Det kräver lite för stora, för många GPUer och sådär. Så att där släpper man liksom. Och det krävs också en kompetens för att bygga den typen av strukturer. Nu ska man ju veta att i de här, och det har vi också sett under det här och det läser ni om också, men i de här brottssammanhangen så finns det ju crime as a service idag. Så att jobbar man inom den kriminella sfären, har man pengar, då köper man kompetens från mindre nogräknade företag som gärna tjänar pengar på sin kompetens. Så går det naturligtvis till. Så det här är liksom, om vi sammanfattar vad våra partners säger, det finns ett akut behov av att lyfta upp det här som ni har förstått på mig här nu till våra politiker för att tala om att vi behöver få satsningar på det här. Inte minst när rikspolischefen går ut och säger det här är det vi behöver. Vi måste hitta de här projekten partners emellan för att börja jobba med de här frågorna. Det är inte lätt. Å ena sidan finns det världens möjligheter här för startups och nya företag att komma igång och utveckla tjänster och produkter. Men det är klart, hur tjänar man pengar på att bygga system som ska upptäcka barnsexövergrepp till exempel? Det är inte självklart liksom var att hitta affärsmodeller i det. Så här behövs ju, om inte annat, stöd för att komma igång med den typen av kommersiell verksamhet. För jag tror att det är det här vi måste göra, precis som i cyber. Vi måste få aktörer av olika slag att samverka för att också få igång den kommersiella rörelsen. Och få forskning och bli startups och så vidare. Ja, vi behöver utbilda IT-forensiker och hitta liksom sätt att göra det. Linköpings universitet har dragit igång en cybersäkerhetsutbildning nu i höst. Och där kommer det byggas spännande cybersäkerhetslabb. Och det kommer också finnas digitalforensiska kurser i det här masterprogrammet. Så det tycker jag är ett superinitiativ som äntligen liksom visar att man har börjat förstå att det här är viktigt. Och det sker här, vilket är glädjande. Så på institutionen för systemteknik som också finns vid sidan av den här utbildningen, jag tror det är på IDA den är framförallt, men på ISY så byggs också upp en grupp nu för forskning inom digital forensik. Och det blir Sveriges första forskningsgrupp inom området. Superkul. Så vi vill skapa ett centrum, ett nationellt forskningscentrum. Det ska vara här. Och vi vill få alla de här organisationerna, inte minst ni som inte har hört mig prata om det här förut, eller Lena, vill vi få med i nätverket. Och vi vill hitta de myndigheter och organisationer som också kan stå för behoven. För precis som i alla andra sådana här sammanhang så efterfrågar alla företag, ja men vad är det vi ska lösa för problem? Och det vet ju behovsägare i form av Skatteverket eller NFC och så vidare. Så den sammankopplingen är superviktig. Jag vet inte om jag ska köra den, vi kan testa och se om jag får igång ljudet. Hej, jag heter Staffan Trevé och jag är en av grundarna och forskningschef på Record the Future. Cyberhoten har ju blivit kanske det allra viktigaste hotet mot både företag och funktioner i samhället idag. Och med tanke på det så är det faktiskt patetiskt hur lite samhället satsar för att undvika den här typen av hot och se hur man kan bemöta dem. Vi måste skapa en grundläggande samhällsfunktion för säkerhet. Det spelar ingen roll hur bra våra tekniska system är om de inte är säkra. Vi måste samarbeta, men vi har byggstenarna som behövs. Alla brott idag har en digital komponent som en del av brottsplats, förövare eller offer. Och det leder till problem för regeltunga och konservativa organisationer som till exempel polisen. För den digitala världen förändras snabbt och förändringstakten ökar. Det gör att man inte bara måste komma i kapp utan göra ganska grundläggande förändringar så att man också kan fortsätta att hänga med. Några röster
Det, vi gör förstås en massa saker och mycket har hänt bara det här året. Vi har träffat EU-parlamentariker, vi har träffat riksdagspolitiker, vi har träffat generaldirektören för Patentverket, vi har träffat Charlotte von Essen som är generaldirektör för Säpo. Och vi syns och hörs och försöker få ut det här budskapet. Lena har varit med på Dreamhack till och med, hur nu det liksom kopplade upp. Men det gör det faktiskt, därför att vi jobbar tillsammans med East Sweden Game. Jag ska inte gå igenom alla projektidéer, men ett av de projekt som vi jobbar med och som jag tycker är kanske ett av de mest roliga just nu, det har sitt ursprung i AR Sweden, där jag också har ett ben, och de talanger som vi jobbar med inom AR Sweden. Och faktiskt ett par ukrainska ungdomar som kommit hit på grund av kriget. Alltså ukrainska ungdomar skickas ut ur Ukraina när de börjar riskera komma nära 18 års ålder, för då får de inte lämna landet längre, utan då blir de en del av försvarsorganisationen. Så man skickar ut sina ungdomar innan dess och så försöker man få dem att hitta någonstans någonting att göra och en inkomst och någonting att studera och sådär. Och en del av dem här hamnar i Sverige, och vi försökte aktivt få ett par av de här att komma in i AR Sweden. Vi fick 4 stycken, 2 i Linköping och 2 i Göteborg. De 2 i Linköping satt här på Götuten förra året, och tillsammans med dem så drog Lena och jag igång ett projekt med något som vi kallade för garnisonsmordet tillsammans med NFC. Det där har sedan gått vidare i projekt 2 som vi kallar för Deckargåtan och som pågår just nu. Och i de här projekten så jobbar vi med det här med visualiserade brottsplatser. Så vi har skapat ett låtsasmord, ett låtsasgängmord, och så har vi spelat in en film och så har vi fått lite vittnen att ställa upp och filma, agera vittnen och säga oj, det var ett skott och kolla. Och så filmar vi det här. Och så har vi fejkat övervakningskameror som vi har satt upp på några ställen som egentligen bara är mobiltelefoner. Vi står och håller på en pinne. Och sen får vi sudda ut Lena i det digitala materialet efteråt. Men på det sättet så har vi liksom skapat ett fejkat datasätt och ett fejkat mål. Så till och med jag fick agera brottsling här. Vad fint det är här. Ja, visst är det här. Vad tror du något? Vad var det? Ja, tusan var det som lät. Om någon kände igen... Har de pistoler? Om någon kände igen rösten så är det Thomas Ahlström på East Sweden Game som står där. Har de pistoler? Ja, vi hade orange och ljusgröna vattenpistoler, för vi var ju uppe vid garnisonen. Man vill inte riskera någonting där liksom. Men det har en av de här talangerna bytt ut och fått dem att blixtra och knalla och lite så i videomaterialet. Hur som helst, det här är en 3D-miljö som vi har byggt upp och som vi kan då, som jag var inne på tidigare, vända och vrida på. Tillsammans med forskare på ISY så kan vi lägga på modeller av kroppar där man liksom skalar bort kläder och sånt här och försöker få ett material att säga ja, men det här är nog en man som nog väger ungefär och som nog är si och så lång inom vissa givna intervaller förstås. Så vi kopplar in forskningen i det här också. Så från det här så tar vi det här nu vidare till, jag ska strax dra igång det här, men det är en annan grej. Men så tar vi det vidare till Visualiseringscenter i Norrköping, och den 7 december så tänker vi ju visa upp, ha premiär för Deckargåtan, en mordgåta. Och det blir någonting som barn och forskare och alla möjliga kan få komma och titta på och försöka lösa det här mordet och se vem var det egentligen som gjorde, som sköt. För det avslöjar jag inte här, utan får ni ta er till Visualiseringscenter för att lösa. Vi jobbar också med challenges, och här gjorde vi en challenge tillsammans med ett antal talanger för att rekrytera unga talanger till. Here we have a security camera, and here is how it films all day, all year, generating lots of footage. One day, a witness comes in. Someone stole my purse. How did he look? He had brown hair, blue eyes, and was wearing a green shirt. Don't worry, we will find him. So, who wants to look through the security camera footage? This is inefficient. It's like having to find specific sections in a book that does not have headers. You will do a lot of unnecessary searching.
To solve this problem, we introduce a neural network that given some long video and a text description, shortens that video to only include the parts described by the text description. We believe this can greatly increase productivity and increase accuracy when looking at security camera footage, because everything you look at will be more relevant and you will not be bored by the irrelevant footage. Here are the technical details of how our model works in summary. First, we use a neural network to detect the objects in the video. Then, for every object, we have trained a neural network to do image captioning. That is, it tries to describe the image with text. Then, we have our last neural network that compares semantic similarity between the output of the image captioning and our own text description. If the object is similar to the text description, we keep this part of the video, else we throw it away. This essentially means that we are able to search for specific objects in a video based on text descriptions. A side note. The reason we have to use a object detector first and then compare similarity is to not confuse the network that compares similarity with the other clutter in the whole image. For future improvements we can use one special network just for this grafikkort task med to increase eller så, men accuracy of speed. Now, here is a demonstration. Alright, let's jump into some details and watch a small movie. So basically, as you have seen our theme of program, and let's dive a little further and watch a little demonstration to clarify all the things. We'll watch two videos, which includes a crime scene. One includes the whole crime scene, which each and every detail, and the other includes only the part which we have told our code to display. So let's go ahead and watch that first. Okay, so here is the first video with the whole crime scene in it. Basically, you can see here that it's a crime scene. There's a guy running with a weapon in his hands. He's also followed by a cop, actually. So, let's see, here's the cop coming up. And we can see that a guy wearing red clothes is just trying to save him. And he's just falling back from that danger area. Now the guy with the weapon in his hands started to attack the cop and cop suddenly falls down on the ground. So now as we have watched the entire movie, below is the condensed version of the scene. We can just say that we have given orders to our code to just show a specific part of that. So let's see that first. So here is the same thing and then the policeman fell on the ground. So basically what we have done here is we can easily spot the changes between the both movies. So we have done a small change that by giving our course some instructions that you just have. Jag tror vi kan bryta det. Ni förstår greppet. Men det roliga med det här är att de hade 2 veckor på sig och de går på gymnasiet. Så det här gjorde de i våras som en challenge och de kom på hela upplägget, hela idén själva. Kopplar ihop språkmodeller och bildanalys och gör den här idén som alltså klipper ner och hittar väsentliga händelser i långa kamerövervakningssystem. Det där har vi pratat om, Liu. Så att jag är framme vid min sista bild och säger tack så mycket för att ni har lyssnat. Och fråga gärna om det är någonting. Jonny Bengtsson heter jag. Jag är forensiker på Nationellt Forensiskt Centrum. Det här är dagens presentation syftar ju till att introducera vad är IT-forensik? Lite varför man ska liksom ha IT-forensik tänket med sig i andra domäner som cyberdomänen respektive OT-domänen. Jag kommer gå in på det lite senare vad det är. Och kanske då ha lite idéer och inspiration till hur vi ska liksom få in detta i era system. Dessutom så tänkte vi avsluta med en ömsesidig åhörardialog. Jag och Niklas Vogt då, så vi kan liksom blanda frågorna. Så.
Jag har ju liksom bara tänkt att man tar tre stora block då. Det brottar om forensik och IT-forensik och cyber och OT-domänen. Och lite där, hur kan vi implementera IT-forensik i de här andra domänerna? Vad är forensik? Det är ju ett så här ord som har blivit väldigt så här på ropet här nu. Från början då så alltså en av många som bara tänker på det här med forensik var ju en som heter Edmond Locard. Han var ju verksam i Frankrike och bara titta lite på det här med, jag tror han var från medicinhållet från början, men han började liksom få idéer om att man skulle kunna titta på spår som är kopplade till forensiska artefakter. Och det är han som har liksom, ligger bakom det som kallas för Locards utbytesprincip. Alltså varje kontakt lämnar ett spår. Så om man petar på något så kommer det generera ett slags spår i den fysiska världen i alla fall. Sen har vi ju Harry Södman, eller Revolver Harry, som han också går under smeknamnet eller öknamnet kanske. Det är en väldigt intressant person och SVT har lite skrivit om detta då. Och han bildade då Sveriges, eller Statens kriminaltekniska anstalt, som är föregångaren till SKL då, Statens kriminaltekniska laboratorium, som i sin tur är föregångare till det vi har idag, Nationellt forensiskt centrum, som inkorporerades i polismyndigheten när man slog samman alla myndigheterna till en jättestor polismyndighet 2015. Och där Lena förresten hade någonting att säga om labbet. Jo, och hon Astrid Lindgren, hon är kofoten där, och hon är ju kanske inte liksom den man tänker på hålla på med brott och grejer, men det är ju faktiskt så att Harry Södman anställde henne då till SKA då, som detta, som sekreterare. Och där kommer ju idén om mästerdetektiven Blomqvist. Så, det är kopplingen till varför hon har kofotanden, kanske. Forensisk vetenskap, det är ju egentligen själva forskningen då kring, alltså forensiken. Den bygger på en mängd olika naturvetenskaper och matematik och statistik och allt möjligt. Och det är ju det som är liksom, vi har ju den här orsakverkan eller kausaliteten. Tappar den här musen i golvet så kan man kanske tillbaka räkna fallhöjd och så allt hur det har varit. Och det har ju då utkristalliserats en stor mängd olika forensiska discipliner. Vi tänker så här, idag är det väldigt populärt med DNA-undersökningar och vi har ju narkotika där vi kan titta på olika kemiska sammanställningar och vi har spår där vi kan titta på fysiska spår från brottsverktyg och det kan vara fiberundersökningar och det kan vara ja, allt som har med bakgrunden i naturvetenskaper i någon mening. Och man brukar säga att en forensik är ju en sån som utövar det som har tagits fram utifrån den forensiska vetenskapen då. Så det finns kanske metoder och metodik som har evolverats ur det här. Så var det IT-forensik. Ja, alltså det har man på något sätt ställt lite åt sidan av då, jämfört med den gängse forensiken. Men man kan ju säga att det liksom håller ihop det som en paraply eller samlingsnamn för olika typer av underdiscipliner. Och man pratar om kanske fordonsforensik och man pratar om IoT-forensik och det kan vara ja, mobilforensik och sådär. Och det är ju egentligen liksom ett paraplybegrepp. Så. Det som kanske är ett signum för all typ av IT-forensik är att det, liksom det skapas digitala spår utifrån saker vi gör eller saker som systemen reagerar på. Eller det som framräknas utifrån sensorer och sånt som i sin tur kanske är direkt eller indirekta orsaker av aktivitet. Det behöver inte vara mänsklig aktivitet, men ibland är det så. Och här har vi då kanske två stycken alltså skiljelinjer för att titta på det. Och det är den ena som vi kallar för hårdvarurelaterade bitar, alltså elektronik kan man säga. Och det kan vara så det som, alltså den biten som formar, alltså som är, det kan vara en informationsbärare i form av minnes, flashminne till exempel. Eller det kan vara det som gör liksom produkten som skapar de digitala spåren. På den mjukvarurelaterade biten så pratar man kanske mer om digitala spår och det kan vara sånt data som ska analyseras för att kunna säga någonting om vad som eventuellt har skett. Från början, när jag började för jättemånga år sedan, så då var det inte så utvecklat. Det var ju framförallt då datorer och man tittar på hårddiskar och kanske USB-minnen och sånt där.
Och telefonen som idag inte då kanske riktigt kallas för smart telefoner utan mer traditionella med knappar och sådär. Och det var ju en ganska naiv syn på verkligheten man hade då, men å andra sidan hade ju inte utvecklingen kommit så långt som vi är idag. Tittar vi på idag då så har vi väldigt mycket fler svårigheter. Vi pratar om då att nedlåsa system, krypterat, och det kan vara vi får in enheter som är brända eller man har knäckt kretskortet eller man har haft i vatten eller legat i en sjö och så vidare. Och det kan vara liksom andra svårigheter som gör att vi inte liksom bara kan läsa ut data hur som helst. Då krävs det ju kanske andra åtgärder som man måste kanske reparera saker eller att man transplanterar kretsar för att överhuvudtaget kunna få dem kommunicerbara. För det är ju första delen då, att du måste lyfta ut datan innan du kan börja jobba med den. Vi har ju då räknat upp några exempel på olika typer av IT-forensiska grupper då, va? Alltså nätverksforensik, och man pratar om till exempel kryptovalutor har ju kommit in där, och fordon och hem- och fastighetsautomationsforensik och så vidare. Allting kan ju bära spår av någon form av aktivitet som kan vara intressant för en utredning. Ja. Om man tänker då i forensisk vetenskap så kan man ju nog mer se det som själva forskningsdisciplinen. Alltså man tittar på vad är det man kan liksom lära sig av enheterna. Och där är ju akademin ju en av de parter som man forskar inom forensisk vetenskap. Och det andra är ju då tillämpad forskning. Och här kan det kanske vara lite så här problem att man ibland sitter med frågeställningar som kanske inte är riktigt relevanta för det som händer. För problemet med IT-forensik just det, eller användarna av IT-enheter eller enheter som är digitala normer, det är att det går så himla fort. Det vi sitter med idag kommer ju kanske vara obsolet imorgon. Så därför så kanske forskning som man sjösätter idag som kanske är ett långvarigt projekt på ett par, tre år, det kanske saknar mindre relevans idag eller om tre år än vad det gör idag då. För att det går så himla fort, och sen har vi andra svårigheter med att få ut datan och sådär. Det andra är då, det är ju det som är tillämpad IT-forensik, alltså de som är forensiker inom IT eller IT-forensiker eller forensiska specialister eller det finns massor av namn på likvärdiga uppgifter. Men de har ju lite mer av ett användarperspektiv på det som kanske har tagits fram i form av metodväg och sådär. Och när det gäller det här inom den domänen som vi rör oss i, så är det kanske i första hand brottsuppklarning och kanske sekundärt brottsprovision som kan vara intressant. Men även då alltså spaning och underrättelseverksamhet, där man vill veta lite vad kan vi förvänta oss att det har kanske skett innan man börjar en förundersökning. Och det kan ju också vara att man vill liksom få liksom en allmänt begrepp om hur just den enskilda prylen fungerar. Det tredje delen, det är ju dels är det privata initiativ. Det finns massor av IT-forensiska projekt på både mjukvarusidan och på hårdvarusidan. Och det finns också förstås en hel del företag som utvecklar forensiska verktyg. Så, och det är väldigt vanligt att det används inom forensiken. Framförallt analysverktyg som gäller kanske analys av mobiltelefoner och datorer och kanske fordon och sådär. Sen har jag funderat lite på vad det är som skiljer forensik från IT-forensik. Varför det skiljer sig från vanlig traditionell forensik. Och lite så här så kan man ju tänka sig att kausalitetsprincipen, orsakverkan, är ju inte alltid så, utan det är ju, framförallt är det ju då konstruktioner som inte har någon naturlig liksom anledning att finnas där. Det kan vara till exempel att man har specifika problem med lösningar, eller att man kommer på ett protokoll eller en standard, eller att man bara lyckades göra en grej för stund för att man tyckte att ja, men så här tycker vi att det ska funka, medan det kanske skulle finnas 15 andra lösningar på samma problem. Och då går det liksom inte gissa sig till hur det ska vara, utan det kan vara så att ja, vi bygger på gammal kod och då måste vi förhålla oss till det också eftersom det används i systemet idag då. Och det är ju också så här att vi har ju de här som liksom
regelverk då i form av standarder och policy och sånt här. Och lagstiftningen styr ju också kanske till viss del varför vi har vissa produkter eller varför inte vissa produkter får användas. Vi har ju också det här mänskliga faktorn som är nära att man kanske råkar tänka fel. Man utvecklar en sak och så blir det inte riktigt som man tänkt. Och därigenom kanske det uppstår buggar eller så. Skadlig programkod, det är ju en grej som kanske är svårt att gissa sig till. Ja, här är ju ett litet exempel som jag bara får visa, illustrera vad som skulle kunna skilja hårdvara från mjukvara då. Och låt säga att vi har, det är ju innehållsförbud att ha en störsändare enligt förordning om elektronisk kommunikation till exempel. Ja, då har vi ju en fast metod på NFC där vi mäter upp störsändare vi får in inskickat och så kan vi ju då titta på vilka frekvensområden de stör på om de nu gör det. Och sen då, så det kan vara andra frågeställningar om konstruktionen faktiskt har fungerat och vad den eventuellt har tänkt syftas till att störa ut. Tittar vi på kanske på mjukvarusidan så ja, det kan ju till exempel vara övergreppsmateriel. Och i brottsbalken 16 kapitel och 10 ATC där så, paragraferna så står det väldigt uttryckligen att man inte får liksom, producera och sprida viss typ av material. Och då kanske man får in en mobiltelefon för undersökning som man tänker att ja, men det här är, kanske har producerat den här typen av övergreppsbilder. Och då har vi ju kanske möjlighet att koppla bilderna till en given mobiltelefon till exempel. Och kan knyta bilders ursprung. Det andra är då, liksom, ja, har man lyckats sprida det från den här telefonen eller inte? Och det är ju viktigt att det finns ett uppsåt kanske då, i det här fallet. Ett exempel på hur det kan se ut när vi får in material är det ju, ja, från början så kanske man är ute på brottsplats eller vid tillslag eller man plockar någon person avciteras så kanske man hittar saker som kanske kan tänkas att ha använts i en form av brottslighet. Och då gör man lite olika bedömningar. Antingen så går det kanske till regionala IT-brottscentra eller till nationellt IT-brottscentrum eller till oss beroende på lite karaktären. I de allra flesta fallen så lyckas man ju lösa den stora mängden ute på regionerna inom polismyndigheten. Jag kommer berätta lite sen om det. Och det som kommer in till oss, det kan vara sånt som är lite extremt och det kan ju vara sånt som är trasigt i någon mening eller nya saker som inte har setts innan eller att det inte finns några metoder eller verktyg för. Och då kommer in och så gör man då en bedömning då, alltså ja, liksom man har en upppackning eller en så här materialbedömning då va. I vilken ordning ska vara det? Ibland så ofta så brukar man kanske säga då att DNA ska ju då, man ska ju topsa materialet först innan man gör någonting annat och man kan också få säkra fingrar och tycker det kan vara så att man delar på materialet. Eller så väljer man att man kör i den ordning att man kanske tar DNA först och sen så går det till finger. Och där kanske man gasar med ja, cyanakrylat. Och så kanske det kommer till undersökning hos IT-forensik. Och man gör undersökning och sen skickar man tillbaka till finger för att kunna färga in det. För att sen då kunna titta på koppla fingeravtryck till identitet. Man kanske också väljer att ha en fotograf i samband med upppackning. Så det är väldigt olika beroende på vad det är för ärenden. När det gäller IT-forensik, ja, då måste vi veta vad är det för frågeställningar som uppdragsgivaren är intresserad av. Och det är ju inte så att de alltid vet, utan det är kanske så att de inte vet alls, utan skickar in bara en tom rad. Och då får vi ha en dialog, eller vi gör en egen bedömning. Jag tror att det här kan vara viktigt för er att veta, för det tror vi ger någonting. Eller det här är rimligt att kunna titta på. Och då är det både hårdvarusidan då, där vi kanske tittar då på hur ska vi få ut data. Så. Det andra är då ja, analysen av det som gick och extrahera ur något lagrat minne. Eller kanske att man till och med fastställer en konstruktion när det gäller hårdvarusidan. Det här är en grej, vad är det för något? Ja, men det är en tändanordning till en bomb till exempel. Och har den fungerat? Ja eller nej. Och sen då så förstås ett utgående utlåtande då, tillbaka och materialet.
När det gäller IT-forensik vid polismyndigheten så har vi ju då delat in landet i en massa polisområden. Jag tror det är 7 stycken. Och då sitter varje polisområde, de har ju då så kallade regionala IT-brottscenter. Ofta så har man kanske ett huvudsäte och så, eller så har man det på flera orter. För det är ett polisområde spänner sig i väldigt stora geografiska områden. Och de gör ju merparten av IT-forensiska undersökningar inom polismyndigheten. SC3 de har nischat sig på lite andra saker. De håller på med komplexa cyberbrott, kryptovalutor, det som är operativt på nätet. Sådär. Och sen har vi Nationellt Forensiskt Centrum. NFC har ju ett så kallat processansvar inom IT-forensik, eller inom forensiken överlag då, inom polismyndigheten. Och det innebär att processer för metodframtagning och så här ska ju liksom falla under vårt ansvar. Men vi har ju förstås en dialog med de här andra parterna, för att vi kan ju inte sitta själva på en isolerad och ta fram saker som det inte efterfrågas. På NFC här i Linköping så har vi ju då verksamhet inom bild- och ljudundersökningar. Och det kan ju vara, man tittar då på, man har ju bland annat utvecklat en programvara som syftar till att man kan få in jättestora videofilmer. Och så går man igenom med tränat nätverk och så kan man identifiera, man kan leta efter objekt, ansikten. Om man, det kan vara en gul väska eller en elsparkcykel i ett flöde på flera timmars videofilm. Där har ju varit väldigt framgångsrikt i samband med bland annat påskupploppen och sådär som har varit. Talar jämför så har man vem är talaren som är med i den här inspelningen. Man kan fastställa om man har börjat pilla i bild- och ljudfiler till exempel. Man har en grupp som håller på med brottsplatsdokumentation och det nämnde ju Niklas tidigare med Drottninggatan där man har haft laserskanner på ett antal punkter för att kunna bygga då en 4D-modell, alltså spatial plus tid. Och vi har ju en del forensiska verktyg som vi då dels då tittar på. Men också så liksom utvecklar vi egna forensiska verktyg utifrån behov. Och så har vi då den traditionella IT-forensiken. Och som jag nämnde innan så är det hårdvarubitar och det är mjukvarubitar. Och så har vi en grupp som tittar på metodutveckling som är kopplad till RR-verksamhet och framåtblickande. Ja, vi har ju också ansvar för utbildning på NFC och även IT-forensik innebär detta då. En viss del av FOB-verksamhet bedrivs ju här. Alltså, polismyndigheten är ju inte den enda myndigheten som har IT-forensiker hos sig, utan det finns en hel del andra myndigheter. Och Säpo, IBM och Tullen och Skatten är ju några exempel på där det förekommer IT-forensiker också. Vad är cyber- respektive OT-domänen? Ja, alltså... Idag sitter vi med en mängd olika uppkopplade system och tjänster. Hälso- och sjukvården är ju typiskt sådana system där man då kanske har möjlighet att göra som jag vet Sectra här till exempel. De har ju så att man kan titta på röntgenbilder från fjärran och sådär. Det kan vara så att man har patientjournaler som ligger på en server någon annanstans. Telekom är ju väldigt typiskt ett uppkopplat område, liksom el- och kraftproduktion, där vi faktiskt idag då har elnät där man kanske sitter och driftar från en central någon annanstans än på den själva kraftstationen. Bankfinans, ja, som nämndes tidigare, då, just där med Coop gick ju ner då. Vad man kan säga kanske de inte. Det är ett exempel på varför det är så sårbart. Även då fordonstransporter då, både i luft, mark och till sjöss så är det jätteviktigt att logistiken fungerar då. Och här är ju det är ju uppkopplade system som vi är jätteberoende av och även då när det gäller kanske positioneringsbitar då, alltså så att det inte blir kollisioner varken till sjöss eller i luften vill man ju inte att det ska krockas. Viss försörjningslogistik är ju också väldigt beroende av en IT-infrastruktur som är kopplad. Vi har till exempel vattenreningsverk, det är ju ett typiskt system där det finns det man kallar för OT-system, alltså operational technology, eller ja, cyberfysiska system eller
Det kan också gå för industriella styr- och reglersystem. Men det har man då kanske ventiler och ställdon och pumpar så här, som måste liksom fungera, som är kopplad då till ett traditionellt driftsystem som man i sin tur har lagt ett lager på till, där man faktiskt kommunicerar med enheterna och monitorerar. Gällande då fastigheter så har vi här i Linköping då, så finns ett område här som heter Ebbe Park. Det är ett kombinerat område med bostäder och kontorsfastigheter och skola och lite annat. Där har man ju då valt att implementera då fastighetsautomation i byggnader, vilket är att du får möjlighet till drift och övervakning och planering av liksom underhåll och sådär. Och de här sensorerna som finns där i, det gör ju att man faktiskt får en bild på hur folk rör sig och energikonsumtion som ni kan optimera. Men samtidigt så är ju det jättejobbigt om man slår ut de här systemen. För vad skulle hända om man inte får frisk luft i ett kontorsfastighet? Då sitter ju folk och sover. Viss tjänsteproduktion och tillverkning är ju också väldigt kritiskt då för att samhället ska må bra och fungera. I cyberdomäner då? Ja, där finns ju liksom, som jag nämnde innan, det som karaktäristiskt för cyberdomänen är som egentligen en underdomän av IT-domänen då. Men det är ju framförallt att det finns väldigt mycket nätinfrastruktur. Och, men också komplexa regelverk som styr hur nätinfrastrukturen ska fungera. Det finns också en himla massa kommunikations- och IO-gränssnitt. Hur ska du prata med systemet för att liksom den ska göra som den vill? Och hur ska du kunna drifta ett nätverk från fjärran? Det som också är viktigt att komma ihåg är att oftast, eller väldigt vanligt, så lagras det väldigt stora mängder data. Det kan vara användardata, det kan vara data som är metadata, men som liksom är en del av en tjänst som man, eller en funktion som tillhandahålls. Och här är ju väldigt liksom karaktäristiskt att det finns ju ett stor utbredhet av IT- och informationssäkerhetsmedvetenhet. Man är nu medveten om cyberangrepp, och många av er som kanske jobbar i den verkligheten ser ju att ni får ju väldigt mycket påhälsningar. Många som försöker scanna portar och försöker hitta ingångar. När det gäller OT då, så är det ju kanske lite färre som jobbar med det, och tyvärr så har det varit två skilda världar då. Man är ju väldigt duktig på driftsmiljöer och sådär. Och här är det ju så att man har ju liksom motsvarande systemtech, fast det är ju också fysiska komponenter man kopplar in här nu. För då, alltså aktuatorer och ställdon och givare och sensorer och allt vad det är. I det här då så det går under väldigt många samlingsnamn med likvärdiga eller likartade systemtänk, kan man säga. Men det som också är att det finns väldigt dedikerade nätverkskomponenter som gör att du liksom har en egen logik som kan tänka självständigt utan att du behöver vara uppkopplad på nätet. Men då har man ju då gjort så att man har puttat på nätverksgränssnitt som gör att du faktiskt kan fjärradministrera det och styra det från fjärran eller övervaka det från fjärran. Och här är också karaktäristiskt att det finns en stor mängd bussprotokoll, alltså det är liksom hur skickar du data på ett visst sätt eller en viss formfaktor. De här är ju väldigt bra för driftshänseende, men man kanske inte har tänkt lika hårt på det här med signalskydd, och det behovet fanns kanske inte i samma utsträckning när man började titta på de här olika typer av protokoll som finns. Och nu på senare tid har det ju faktiskt implementerats en del extra funktioner när det gäller säkerhet. I många fall när man pratar om elproduktion och vatten och annan utrustning, så har vi ju då mycket gamla saker, alltså sånt som väl prövat teknik men som kanske inte är uppdaterat på det senaste. Men den gör ju sitt jobb. Så. Men när man väl då kopplar på grejer så kan det bli lite jobbigt. För att kunna övervaka, styra och reglera så har man ju då något som kallas för människa-maskininteraktion, eller ett HMI. Och det kan man säga, det är ju liksom bryggan mellan IT-miljön och OT-miljön. Så man kan sitta på en kontorsfastighet och sitta och styra ett elverk någon annanstans.
Och vad händer om man då petar upp de här två grejerna då? Ja, nu har jag ju tänkt lite själv här. Det kan ju vara både rätt och fel. Men det jag ser är ju att ett problem är att man får mycket svårövergreppbart. Liksom. Vad är det vi sitter med då? Det är väldigt många delar som ska ses upp under samma paraply. Man kanske behöver ett antal subnät och så vidare för att segmentera när det gäller säkerhet. Men det finns också risk att man inför nya sårbarheter. Och det är både på systemnivå. Det kan vara på komponentnivå, på den enskilda komponenten. Och det kan vara att protokollen kanske inte lirar med varandra fullt ut. Vi kan också råka upp för ett antal oplanerade driftstopp som vi inte kan förutspå för att protokollen inte kanske tänker på samma sätt. Och genom att vi har liksom, olika komponenter man blandar oss så får vi olika långa livslängd på saker och då börjar saker ramla sönder. Så. Och framförallt så kan det vara kompatibilitetsproblem och de som är duktiga på OT-prylarna kanske har gått i pension för länge sedan. Här finns också då risk för att man har kanske skapar felaktiga nätverksregler som gör att det går att ta sig in på ett annat sätt. Men framförallt då så har vi då mer arbetsbörda, ökade riskkostnader och så utbildningsinsatser och mycket mer då. Och man kanske tror att man tjänar på det här, men ibland så kanske vinsterna är svåra att hämta hem. Men det som också är att det kan ju finnas fördel också att man faktiskt har samordningsvinster. Man behöver inte ha lika mycket personal anställd och de kan bo någon annanstans i landet. Och det går ju liksom rekrytera på annan ort till liksom organisationen. Och det här är en sak som är bra genom att sammanföra OT och IT-domänen då, eller cyberdomänen. Det är ju framförallt att man kanske tvingas på att göra den här översynen av de här grötiga systemen som man inte riktigt vet vad de gör. Vilket gör att vi kanske får i slutändan bättre driftsystem. Men sen då, den här tredje eller fjärde punkten, så här, IT-forensisk implementation. Ja, jag kommer till det sen. Men vad jag skulle bara säga då innan, det är ju att normalt sett, om man tänker ett yttre angrepp, så normalt sett så planerar man ju då sina driftsystem och hoppas på att man kan skydda sig. Sen kommer angreppet och sen så är det efterarbete och möjligen analys. Eller så gör man ingen analys, man bara blåser disken och hoppas på att man kan få upp driften igen. Alltså så lite downtime som möjligt. Rinse and repeat. Och här är det som jag menar på är kanske någonting som man bör putta in i sin verksamhet. Alltså IT-forensisk medvetenhet. Det innebär inte att alla ska gå och bli IT-forensiker plötsligt. Utan det är att man kanske ska planera även för IT-forensisk förberedelse. Träna personalen. Vad händer när man står i värsta skyttegraven digitalt? Och hur ska vi forensiskt ta tillvara på de artefakterna som blir av ett angrepp? Har man inte alls tänkt på det i planeringsstadiet, då finns det kanske inte några möjligheter för utredning överhuvudtaget. Så, sista delen då. Vad kan vi tänka oss att vi kan hitta IT-forensiska artefakter? Vi har ju den här kända OSI-modellen då, och det är ju alla de nätverk, det är alla de lagren som finns då. Och i princip alla lager så kan man faktiskt tänka sig att det kan finnas forensiska artefakter som kan leda till någon form av förståelse för hur ett angrepp går till. På systemnivå så kan man ju förstås börja gräva i sina servrar och se om det finns i några loggar och sådär. På komponentnivån kan det ju vara lite svårare då eftersom väldigt mycket av systemet är proprietära. Där har vi ju inte kanske någon dokumentation på hur den enskilda tillverkaren gömmer sin data och dessutom kan den i sig vara skyddad. Men får man ut det här så kan man kanske tänka sig att det finns mellanlagrad data, alltså sensordata eller det kan vara indikationer på nätverkstrafik eller vad som. Även då i de här hårdvarukomponenterna, alltså logikkomponenterna som finns i typiska OT-system. Där kan vi också hitta massa saker, för det är ju egentligen små datorer som är vettiga på att skicka data från sensorer och givare uppåt till systemet och vice versa. Och sen har vi ju då en hel del vanlig eller annan perifer utrustning som också man kan tänka sig att det finns alltså IT-forensiska artefakter.
alltså i nätverksutrustningar. Vi har ju i lagringslösningar kan man ju också se, och även då utrustningar som man kanske egentligen inte initialt tänkt på. Det kan till och med vara uppkopplade enheter. Det kan vara så att man kanske har ett mobilgränssnitt eller på en surfplatta som man har kopplat upp för att styra HMI-gränssnittet med. Sen får man ju tänka lite vidare då. Det kan ju också vara så att man tittar på fysiskt tillträde då. Ja, och det kan vara passerkortssystem förstås. Vilka har gjort sig tillträde under vissa tider på dygnet? Har man kopierat nycklar eller passerkort? När det gäller drift och underhåll, är det regelbundet underhåll eller är det så att man har haft en extern konsult som har kommit in då? Och kanske inte avsiktligt, men oavsiktligt har råkat öppna någon port eller glömt någon nätverksport kvar. Det är också viktigt att titta på andra saker som man kan tänka sig kan innehålla data när det gäller fysiskt tillträde. Alltså små skrymsen där det står kanske ett rackskåp sådär. När det gäller fjärrtillträde så är det ju lite annat då, och det är ju det som är de rena digitala spåren. Man kan ju titta på systemövervakning. Om man har en regelbunden systemövervakning av de egna systemen, då kan man ju kanske eventuellt upptäcka anomalier i sina nätverk. Och det kan ju vara en indikation i sig att det kanske pågår någon slags angrepp eller att man kanske förbereder. Men också då identitetshantering. Vilka har börjat till vilka filer har det varit? Har man tittat i liksom på tidsstämplar när man senast accessade filer, eller har det modifierats någon fil och så vidare? Vilka har passerat, vilka har använt liksom inloggningskort för att logga in och sådär. Och sen då, det är också så här att det kan ju också finnas undersystem där man har liksom som är frånskilt vissa områden. Och där får man ju också titta på delar som kanske inte man tänker på skulle kunna innehålla data. Så varför vill vi då ha det här implementerat då? Ja, för det första då, det som man skulle kunna se som en vinst för egna företagets skull, det är att man har ju möjlighet att liksom förebygga i viss mån, eller åtminstone skydda sig mot angrepp utifrån då. För då får du en klarare bild på hur den egna infrastrukturen faktiskt ser ut. Det är många system där man faktiskt inte vet, för man har lappat och lagat och byggt på gammal befintlig infrastruktur, som man har köpt in ny utrustning, och så har man inte riktigt följt upp med dokumentation och så vidare. Så det borde vara en naturlig del att man har en återkommande översyn, alltså cykliskt förlopp. Och här då, genom att ha den här genomlysningen och inventering, så kan man ju titta på, är loggarna påslagna? Har vi satt rätt behörighet till de som ska nå rätt saker? Vilka övervakningsverktyg finns det i systemet? Bör vi installera nya? Och bör vi titta då på kanske subsystem, alltså vilka subnät det är där, och har de, vilka kopplingar finns det mellan de olika näten? Sen har vi också möjlighet att även, ja just det, här har ju tillverkaren släppt en ny mjukvaruuppdatering. Vi kanske faktiskt skulle installera den då. Och vi kanske behöver ersätta gamla saker som faktiskt finns nya som är bättre och kanske mindre sårbara. Här i samband med en sådan här implementation så har man ju också möjlighet att gå igenom sina policydokument. Vad gäller då gäller IT-policy och regelverk? Och det här är ju då som sista punkten, att det här kommer ju behöva itereras mer än en gång sannolikt, för att det ofta är ju system väldigt komplexa. Varför? Det andra är då det underlag för incidentrapportering. Om du väl har blivit fått det, så, och du inte har några forensiska eller loggar sparat eller ingenting sparat, eller du kanske inte har förberett, då har du svårare att skriva någon vettig incidentrapport då, som kanske går till MSB eller Säpo, eller kanske ska ske en brottsutredande verksamhet då, alltså hamna hos polisen eller motsvarande. Men extra kanske man vill göra en egen utredning då internt. Och det här är ju också liksom, då har man ju möjlighet att se liksom brister i sina egna system då.
Men det sista då, det kanske är lite så här, men man tänker ofta att man vill kanske attribuering, peka ut vem är förövaren, men det är ju jättesvårt i, för de allra flesta då, för det är liksom, ja. Här är ju lite exempel som jag har tänkt på som skulle kunna vara till nytta då, hur man ska genomlysa sin egna system då. Och här är ju då, ja men vad är det som gäller när det gäller backuper och sådär? Och tillträde. Har vi gjort några regelbundna incidentövningar där vi testar vår egen personal på angrepp eller fiktiva angrepp? Vi kanske behöver hyra in en tredje part som testar våra system. Och just då uppföljningen då, det kan ju vara så att underleverantörer och tillverkare och så vidare, de går ut med ny information. Du måste ju hela tiden följa med. Är det någon säkerhetsuppdatering som vi måste vidta som är kritisk? Ett problem är väl då kanske att vi får ställtider och sådär. Vi kanske inte har möjlighet att implementera det i typiska OT-system där vi måste ha dygnet runt drift. Så. Men man får göra en avvägning där. Och sist sliden här nu så är det väl egentligen mer lite frågeställningar så här, som ni kan fundera på och sådär. Och det handlar ju om hur ska vi liksom säkra data i driftsatta system. Det går ju liksom inte bara stänga ner och så plockar vi ut datan och sitter och lallar, utan det här måste ju vara igång hela tiden. Skulle man kunna tänka sig att man har virtuella maskiner med redundans så att man liksom petar in ett nytt system så när man säkrar data från det som den virtuella maskinen som har blivit angripet. Hur gör vi för att liksom ta hand om liksom data när vi har skadlig kod som finns i systemet och vi inte kanske riktigt vet var? Exfiltrering av data, hur ska vi skydda så att folk börjar plocka ut data ur de egna systemen på ett bra sätt? Och vet vi att vi faktiskt kan förhindra detta då? Och finns det sårbarheter som vi inte faktiskt känner till? Förmodligen är det ju nog så. Sen har vi de här mer mjuka värna, och det är det som är social ingenjörskonst. Man kan faktiskt ha folk som nästlas in i ett system utan att vara kanske jätte-IT-kunnig men får ut data på annat sätt. Och då IT-forensiken. Vad ska vi tänka med externa konsulter? I de allra flesta fallen är de ju jättebra och de kan ju sina grejer. Förmodligen är de allra flesta väldigt seriösa i sin framtoning. Men det kan ju vara sådana som infiltrerar inifrån då. Och då får de ju kanske tillträde till stora delar av den interna infrastrukturen. Och framförallt då den egna personalen. Alltså av ren slarv eller lathet så kanske man frångår fastställa regler och policydokument eller för att man kanske inte orkar läsa vad som gäller. Det var lite tankar sådär. Jag har valt att inte gå in tekniskt djupt då för att eftersom jag känner att det kanske man kan ta det tillsammans här och även frågor som Niklas har tagit upp. Tack! Komma tillbaka. Ska vi se om vi får ljud både på den och på Niklas också igen. Frågor nu. Nu har vi en stund kvar som vi kan diskutera och fördjupa oss i det ni är mest intresserade av. Vad har det väckts för tankar? Jag kan börja lite. Ska se. Niklas, har du ditt ljud också? Annars kan du få låna min. Jag tänkte, du pratar ju om AI och det är ju väldigt många som är nyfikna på AI. Det är ju de frågorna vi får. Jag tänker vi kanske kan djupa lite grann i det. För du var inne på både den analyskapacitet som den kan hjälpa till med. Men också skapa liksom, större utmaningar. Och den balansen tycker jag kan vara lite intressant att prata mer om. Vill du utveckla? Nej, men det är som du säger, det är två sidor av det här. Och det, samtidigt är det ju ett fantastiskt verktyg om man använder det på rätt sätt. Problemet är väl det som jag var inne på, att man inom myndighetssidan så är man ju bunden av reglerna. Att se till att använda det etiskt och på rätt sätt. Man måste utbilda sin personal.
man sitter med liksom en befintlig verksamhet och ett flöde av ärenden eller vad det nu kan vara. Och när det händer någonting så måste man prioritera om. Och så att det blir ju en inbyggd tröghet i den sida som ska försöka ta till sig den här tekniken. Och också så ska vi komma ihåg att brottslingar är kompetenta och jävligt kreativa. Så att där ska vi liksom kunna förebygga och ligga steget före, vilket är svårt, det får man inse. Så måste vi också vara kreativa. Och då måste det finnas de miljöer liksom där vi tillåts vara det. Så man behöver ju hitta kanske testbäddar och jag tror framförallt det här med samverkan. Att jobba utifrån ja, men vad möjliggör tekniken, vem kan hjälpa till med det och vem sitter på behoven. Och så göra den här typen av challenges med ungdomar eller vad det kan vara för någonting. Jag tror väldigt mycket sånt som inte kanske görs idag för att väcka idéerna. Fler frågor kring delen och någonting annat. Har vi några frågor i chatten ska vi fråga också. Nej? Ja, varsågod. Jag har en fråga till Niklas och Lena delvis. Den där som väcktes när du presenterade den där Doda-loopen. Jag tänkte i vilken grad är den slutgiltiga utvärderingen påverkad av de första stegen där man extraherar delar av data? Är det någon sorts hypotesbildning som påverkar vad man får ut av det här? Om det finns forskning på det törs jag inte svara på. Det kanske Lena kan, men det är klart att det är så. Mm. Det gäller ju liksom att göra rätt i de första stegen i kedjan för att det ska bli rätt i slutet. Men det är också så att från början så vet man inte riktigt hela bilden. Och då måste man göra antaganden och hypoteser och välja spår. Men man måste ju också kunna gå tillbaka i den där loopen. Jag vet inte om du vill kommentera, Lena. Ja, om man tittar rent forensiskt på forensiska undersökningar, och det kan du även nu svara på, Johnny, så får man ju en frågeställning och ett material. Finns det barnpornografibilder i de här 5 terabyte bilderna eller så vidare? Så då har man ju en fråga och sen så ska man svara på den och sen analyserar man det man har. Men det är inte sällan man hittar annat material eftersom de här grova brottslingarna faktiskt sysslar med flera olika verksamheter som droghandel och så vidare och så vidare. Och då är det frågan, ska man verkligen låta det vara och svara bara på den frågan eller ska vi jobba mer med forensic intelligence och forensic awareness som du också nämnde. Men just det här med att man får ju en fråga och man får ett material och då ställer man upp en hypotes och sen ställer man upp en alternativ hypotes och sen provar man det man har emot sin hypotes och sin alternativ hypotes. Jag vet inte, du kanske kan komplettera, Johnny. Ja, nej, men jo, på det hela taget så. Och sen om man då får in nytt material då får man vara beredd på att ens hypotes kanske behöver omprövas eller falla. Men man tar ju ställning till det material man har. Men man har inte allt material i hela världen som man skulle behöva. Men det pekar ju på något intressant, Lena, just det här att man hittar andra saker i den digitala världen som man inte gjorde på samma sätt i den traditionella forensiken. Och det vi inte heller gör speciellt mycket så är det ju feedback. Det vill säga att hitta trender. Alltså, det kommer ju väldigt mycket nya typer av brott. Och vi har ju hört Johnny berätta om alla nya möjligheter och den komplexa världen. Så vi behöver ju, när vi hittar nya typer av brott så behöver vi faktiskt återmata det. Så att vi kan bli mer proaktiva och vara lite snabbare med metodutveckling. Och det finns ganska många sådana här exempel som både konventionell forensik och IT-forensik där man måste förstå vad nästa steg är. Det tog nästan ett år innan man förstod vad spice var. Att det var en syntetiserad drog som man spred ut på växtmaterial och inte var ett biologiskt material från början och så vidare. Och det är ju samma sak inom IT-forensik. Vi behöver ju veta var brottslingarna rör sig, hur de tänker. Och det kan man ju göra genom alla såna här andra iakttagelser som man gör när man ändå gör en undersökning. Och där är ju AI väldigt bra på till exempel där unsupervised learning där man får reda på det man inte visste man ville veta, kort och gott. Tack. Fler frågor, tankar? Tänker, har ni något medskick till företagen
tänker ur ett liksom, företagsperspektiv, om man kanske har anläggningar eller konsulter för den delen som du spelade in där, vad man kan ta med sig specifikt? Alltså jag tycker ju att man faktiskt bör överväga och titta lite på forensikbitarna i de egna systemen. Och det handlar ju egentligen inte om att man ska bli bäst, utan det handlar om att man åtminstone börjar tänka de banorna. Och det ska ju avspeglas i hela verksamheten där det är driftsmiljöer. Alltså allt ifrån policy dokument och planering ända ner till hur gör vi när vi har en incident. Och vad är efterarbetet? Vad är det som är möjligt att säkra? Och har vi nytt av den datan vi eventuellt loggar? Eller är det så att ja, det kanske inte säger någonting? Det är svårt att veta. Det är ju, och det är ju där som ni själva är experter på era system. Det finns liksom inte ett eller svar, utan det beror på svar lite sådär. Jag skulle vilja vända lite på det också, därför att det visade sig när vi gjorde den här undersökningen, Lena och jag, att inom företagsdomänen så finns det mycket fler IT-forensiker än vad det gör inom myndighetssfären. Så att företag tenderar ju ofta att ligga faktiskt främst. De skyddar sina egna intressen och de kan ta besluten snabbt själva och lösa eller sätta upp de strukturer som man behöver ha. Men sen behöver man ju dela kunskap. Vad är det som händer och vad behöver man för att utveckla det då? Men så att jag skulle säga att de största behoven, de är på myndighetssidan, och det skapar ju de här affärsmöjligheterna också. Så att det gäller, jag vill skicka medskicket att det är en bransch att ge sig in i om ni inte redan är där. Jag visste att Magnus skulle räcka upp handen nu när du sa det. Fredrik, men finns det något system där man utbyter erfarenheter och kunskaper mellan myndigheter kanske i första delen? Vad man ska leta efter eller vad det är som är intressant? Vi kan ju fråga myndigheterna som är här då. Ja, alltså system finns det ju inte något sånt här, utan det är ju nätverk, och man har både formella och informella nätverk där vi delar med oss. Och det är inte bara så att det här stannar i Sverige, utan vi som är kanske på NFC, vi har en del utländska kontakter, eller så det är liksom multilaterala utbyten i mångt och mycket. För det är vårt område, det är så otroligt stort, och ingen kan bli expert på allt, utan man får ju liksom ta några bitar var och så delar man kunskaper mellan i olika forum. Sådär. En kommentar där är ju att SOF, Svenska försvarsföretagen, har ju en MISP-server som man driftar gemensamt, där man då kan lägga in sina attacker eller vektorer och sånt som man hittar. Och det här görs ju på frivillig basis, och jag förstår att det finns en massa saker, men man ser hur mycket det ger om man får tidiga liksom, informationsutbyten av sånt som händer nästan i realtid eller liksom åtminstone på dagsbasis, och så finns det kvar i en databas. Så det kan vara intressant att titta på. Jag vet inte hur man ser på från myndighetssidan på det, men det kan vara ett kul exempel att dyka lite djupare i. Vi kan väl kanske också kommentera så att det är ju lite så här olika öar sådär. Jag ser att akademin har ju ett intresse att publicera. De som åker på olika konferenser som Black Hat och Defcon och allt och det där. Ja, men de vill ju också synas. Sen har vi bounty hunters, alltså de som jagar belöningar för att de hittar sårbarheter. Jobbar man inom den här branschen så vill man ju kanske inte visa på sårbarheter som upptäcks, för att har vi lagt manmånader på att försöka komma in i system, så vill vi kanske bara dela med oss bland andra rättsvårdare och myndigheter, för att annars kommer det täppas till månaden efter. Då har vi gjort helt olika arbete. Jag kan bara komplettera med att det finns ju myndighetssamarbete. Man håller på att bygga det här nationella cybersäkerhetscentret. Och tittar man i England till exempel, så har de kommit ganska långt, Holland, Estland och så vidare. Så att vi får, förhoppningsvis så får man fart på det. Och sen finns det väldigt mycket operativt samarbete mellan både försvar och polis. Och brottsbekämpande myndigheter och försvarsmyndigheter. Vi har till exempel operativa rådet på polisen. Men det är ju väldigt operativt. Men det här nationella cybersäkerhetscentrum, det hoppas vi verkligen på. Där det är flera myndigheter som är anslutna. Jag tyckte du sa en viktig sak där. Du sa att det bygger på frivillighet. Och i det som händer just nu i samhället så driver det här på en vilja att hjälpa till.
runt om i hela samhället. Så att man ska inte underskatta det där med frivillighet eller ideella organisationer som Childhood och sånt där, utan de gör massor. Och det är en kraft faktiskt. Tack för det. Fler frågor? Tankar? Bra, ska se. Hej. Jag tänker att det finns väldigt många AI-verktyg runt om nu som bubblar upp, som kommer ny, som kan vara väldigt användbart. Men om man ska använda det i... Ja, för att utreda en brott eller någonting, det måste vara en riktigt verifierad verktyg. Så hur mycket kan ni använda de verktyg som finns som kan vara väldigt bra in i själva processen sen? Ja, det. Nej, men kanske... mycket riktigt så måste vi verifiera allting. Vi kan inte gå på spårdomar. Mycket av de företag som tillverkar tränade nätverk, vi vet ju inte vad de har tränat med för data till att börja med, utan det måste vi ju kanske själva ha egen syntetisk data eller riktig data att träna med då. Och det finns, som jag nämnde innan, inom polismyndigheten så finns det ett tränat nätverk för att detektera objekt i stillbilder och videoströmmar som man har lagt väldigt mycket möda på med mycket träningsdata. Ja. Men du pekar på någonting viktigt där, det här att man kan inte lita, alltså AI och transparens. AI är till stora delar idag svart, en black box, och den säger någonting, men sen måste man naturligtvis verifiera det med andra metoder. Men man kan använda verktyget för att hitta ledtrådar, så att säga. Ja, jag tänkte på det att man kan använda det för att peka ut den intressanta informationen och sen använda en verifierad metod för att säkerställa att den var rätt. Mm. Sen har vi det här hela situationen med känslig data och sånt. Det finns ett projekt som pågår nu mellan AI Sweden och där polisen också är involverad. Och nu tittar jag på Anders som handlar om att skapa för myndigheter i allmänhet stöd från stora språkmodeller i chattverktyg. Och då kan man träna dem i gemensam kontext och sen ta hem dem till sin egen miljö för att köra dem på den data som man själv sitter på. Och kanske göra en viss fin träning där också. Men då har man liksom, det blir ett sätt att lyfta in verktygen som du är inne på i, även i slutna miljöer. Tackar. Har vi någon kommentar här från hörnet? Nej, jag bara, det är någonting som har nämnts flera gånger i olika sammanhang här, men genom åren så har ju forensiken haft den här klassiska rollen att man kommer in efteråt, att det är liksom en offline-verksamhet. Man är inte en del i utredningen egentligen. Men jag är väldigt glad att jag på olika håll börjar se att man rör sig från att forensiken ska ta fram bevis som kan hålla i rätten. Men att det även finns ett värde där man kan ha, där man tar fram underrättelser. När jag jobbade en tidigare arbetsgivare så försökte jag så ofta jag kunde säga att vi levererar intelligence, not evidence. Därför att vi levererade saker som, nej, vi kan inte vittna i rätten att det här är korrekt. Men det är värdefulla ledtrådar till rättsvårdande myndigheter. Och att få in forensiken i en sån snabbare loop är... Där kan man göra väldigt stor nytta. Tack så mycket. Då tänker jag att då nöjer vi oss så får ni gärna fortsätta och prata vidare one on one här efter. Vi tackar talarna med en varm applåd, tycker jag. Och så vill jag bara kort avsluta med vad som händer härnäst efter idag. Vi har ju en utbildning, en aktivitet redan imorgon, den är redan fullbokad. Det är ett samarbete med vårt IoT-kluster. En heldagsutbildning, men den återkommer eventuellt, eller hur, Bea? Sen vill vi också lyfta fram Science Park by Night. Många av er jobbar ju här i området, och även om ni inte gör det så är det just den kvällen. Ni är varmt välkomna och ta gärna med vänner, familj och se vad vi pyssla med här, och ni som jobbar här får jättegärna vara med och ställa ut och delta och berätta om vad ni gör.
Sen är vi väldigt glada över att vi har fått hit Cyberlovet. Det är ett samarbete med FRO, Frivilliga radioorganisationen. De har ett cyberlov för ungdomar på gymnasienivå. Har ni kanske några sådana hemma eller någon ni känner? Tipsa dem gärna. Finns några veckor kvar, va, på anmälningstiden. 2 veckor. Och det kommer att äga rum i dessa lokaler. Och man har ett jättebra upplägg för detta. Bra sätt att sprida och inspirera ungdomar till domänen. 3 dagar. Jaha, du menar anmälan? Ja, det är i alla fall väldigt snart. Men det sker under novemberlovet. Sen har vi 2 medlemsevent. Jag sa det tidigare att vi har öppna evenemang. Sen har vi evenemang som bara är för medlemmar. Och ja, där är vi inte så strikta än att är man blivande medlem så är man också välkommen. Det ena är i samarbete med Vreta och det kommer att äga rum på Vreta kluster. Och då handlar det om säker digitalisering i lantbruket. Så detta för att sammanföra lantbrukarföretag och cyberföretag. Där bland annat Väderstad med i programmet. Sen har vi en cyberdag med ett annat kluster i Norrköping som håller på med drönare. Och även RISE samverkar där, för det finns ju en drönarverksamhet på RISE. Och samma sak där då, att vi 2 branscher möts och förhoppningsvis skapar nya affärer. Nästa öppna nätverksträff är i december den 19 och då handlar det om informationspåverkan. Det är alltså, vi pratar mycket om den mänskliga biten i detta och detta handlar ju om att hur vi manipulerar oss på att tänka på vissa sätt. Får vi hit en riktig höjdare från Myndigheten för psykologiskt försvar. Vi håller redan på med vårens program, så har ni tankar, idéer så spela gärna in dem till mig så får vi kommer snart att rulla ut det. Stort tack för idag och vi ses snart igen, hoppas jag. Tack.